Hej och välkommen till Bandjournalen där du hittar det senaste, bästa, intressantaste och nördigaste som rör kring våra favoriter Kiss och personer som på något sätt är relaterade till bandet. Och det har varit en tung nyhetsvecka igen. Och det var till och med svårt att välja vad är huvudnyheten. Men jag tror ändå att ni vill ha det här som huvudnyheten, nämligen Alive-boxen som helt surprise bara dök upp. Det har spekulerats kring den här jättelänge och spekulationerna tog ju slut i samband med att Dressed to Kill-boxen kom. Men här är den. På fredag om 2 veckor så kommer den finnas strömmande på de flesta ställena i alla fall. Och den 9 december så kommer vi att ha den fysiskt i våra brevlådor i Europa. I alla fall är det tänkt så. Det finns också möjligheter att beställa både en CD-box och en LP-box ifrån USA eller England. Jag avråder från det och tycker att ni istället ska ta den via den tyska sajten. Och det finns länkar i både alla 4 svenska Kiss-grupper, så det är bara att ge er av dit. I USA så kommer LP-boxen att kosta runt $400 och CD-boxen runt $287, så att ni har liksom någon form av prisjämförelse. Sen är ju förstås nästa fråga, vad är det i boxen? Och det är 4 CD-boxar eller 4, vad ska man kalla för, LP-boxar. Och dessutom så ligger det ytterligare en skiva och det är med Blu-ray-ljudet som är 5-kanaligt och funkar alldeles fenomenalt på din Blu-ray-spelare. Och där får du verkligen den här närvarokänslan från att ha varit på någon av de här konserterna. Hur som helst så är det 120 spår, varav 88 av de här spåren andra har getts ut förut. Och det är, vad ska vi se här, vi tar det från början. Den ursprungliga Alive-plattan är masterad utav en pojk som heter Bernie Grundman. Och sen ska vi se här, sen har vi på skivorna 2 och 3 så är det från Dressed to Kill-turnén i USA den 20 juli. Det är någonting som är inspelat i Davenport i Iowa och det är The Second Show. För att The First Show den hade vi ju på Dressed to Kill-boxen. Och sen så är det en konsert från Wildwood, New Jersey 23 juli. De här och några till som jag kommer nämna, de är mixade av Eddie Kramer i och med att det var han som var pillade i originalbanden. Sen finns det bonusspår på sidan på CD4 och det är 5 repetitionsspår från Davenport-spelningen och en improviserad jam. Samt ytterligare 6 låtar från Cleveland Music Hall 21 juni. Och det som kan vara intressant att känna till det är att på de här bonusspåren sitter live-versioner av Room Service, Strange Ways, Rock Bottom och Watching You. Sen så ligger det med en 100-sidig inbunden bok. Ni känner igen det här från Dressed to Kill. Och vännen till podden Ken Sharp har skrivit det mesta utav det som finns i. Och det finns nya intervjuer med Paul och Gene och några andra anmärkningsvärda personer. Och objektiva foton och sällsynta bilder. Ja men ni fattar. Men om vi tittar på den här fantastiskt fint upplagda bilden så på vad som finns i boxen så är det, och nu kommer jag rabbla så att fram med papper och penna. Det är 4 foton, det är marknadsföringsark, det är håll i nu, turnéprogrammet för Alive, det är t-shirts, transfer som ni kan stryka om ni vill det. Det är en litografi på Peter Criss trumskinn. Det är konsertaffischer, det är miniaffischer, det är konsertbiljetter, backstagepass, underlägg, alltså för drink eller bärs eller vad ni nu har. Det är gitarrplektrum, det är klistermärken,
en mobil som påminner. Nej, det är inte telefonen jag pratar om. Det är de här evighetsgrejerna som du sätter upp och så får du snurra runt. Och sen kanske det bästa av allt, och det är volym 4 av Gotham Rock City. Där Eddie Kramer förklarar nästan allt om alla låtar som finns med i samlingen. Och för er som har några som helst pengar kvar nu så finns det mer. Man ger ut en bildskiva utav Alive. I USA kommer den kosta $252. Och det är bildskiva, sweatshirt och som ni ser lite mer lull än så. Sen finns det en färgad vinyl för $126. Och frågan är, hur långt går er plånbok? Hur mycket har ni råd med? Och sen så går vi till nästa tunga sak, nämligen boken Introducing Aceland, Artifacts and Memories of the Rock'n'Roll Life. Återigen av Ventipoddarna, eller båda de här är våra vänner, herregud. Ken Sharp och Julian Gill. Layout är ingen mindre än Marco Rovinen, som ni väl känner till som en av de tunga i podden. Herregud, vad mer kan jag säga om mina vänner, om alla mina vänner, herregud. Från pressreleasen i alla fall, från Ken och Julian, så har man sagt så här. Vår bok är utförligt researchad och innehåller massor av nya intervjuer med de viktigaste artisterna som är avgörande för Ace karriär. Av vilka många nu som finns med för allra första gången. Det är en perfekt följeslagare till Freddys förra bok No Regrets, där hans musik i första hand står i centrum. Under de senaste åren så har vi arbetat med en bok som ska skildra hans positiva musikaliska arv, passion och respekt. Bilden som ni ser, den är tagen i juni 2025, då vi har Ace, vi har Ken och vi har Julian Gill på någonting som heter Whiskey A Go-Go. Och ni som zoomar riktigt noga med i bilden ser 2 förslag till omslag på den här boken. Och Frehley har tummat upp boken. Och den kommer vara på ungefär 550 sidor med massor utav helt opublicerade bilder sedan förut. Men vi kommer att återkomma till den här boken. Var så säkra. Och det var en risk att det här skulle stanna upp nu efter att Ace gick bort. Men nu är det på gång igen. Sen ska vi ta och titta på, vad ska vi börja med? Ja, men vi börjar nu. I kväll, i natt, klockan 23:20, om ni tittar på söndag, så har Gene Simmons en stödkonsert ihop med sitt band klockan 23:20 svensk tid. Love Ride 34, powered by Harley-Davidson, is this Sunday, featuring the Gene Simmons Band. And just announced, Robbie Krieger, Ricky Rocket, Gilby Clarke, Scott Ian and Jesse James. Men innan dess så besökte TV-kanalen och tidningen. Jag tänkte säga tidningskanalen, men det finns inga tidningskanaler. Eller gör det, Marco? Så besökte tidningen eller videokanalen Men's Health hemma hos Gene Simmons i hans hem när fru Shannon inte var hemma.
Och här finns det kakor och det finns andra nyttigheter. Och äta kakor, det är så roligt jag kan ha det med byxorna på sig, Simmons. Men vi låter honom få berätta om sina kakor och framförallt om hur mycket han motionerar. Hey Gene, it's Men's Health. We're here to see your gym and fridge. Yes. How can I help you? I know you're checking me out. Well, you may as well go this way. That way you can see some records hanging up on the wall. This is the Wall of Shame. These are some of the gold and platinum awards from around the world. But truthfully, this house doesn't have enough square footage for all the awards because I'm kind of a big f***ing deal. Oh wow, that's a big fridge. What do you always have in your fridge? Nothing that you see in here, the salads, describes my taste buds. The wifey puts all that stuff in because my druthers, hot fudge sundae, a good back rub, and shut the French name. I really don't care. I love cake. Cookies, chocolates, cake. It's about as much fun as I can have with my pants on. So we have 2 of those walking machines here because one is not enough. How often do you work out? Never. You don't even see everything I bought. They were full Pilates, pull-ups, body stretchers. We've got warehouses full of this stuff. What's your workout philosophy? As I mentioned, I'm 76. Just walk. Ja, och så är det bara några dagar kvar till Kiss Landlocked in Vegas. Och nu i veckan så kom det en pressrelease där man säger att, och den är lite konstigt skriven, Eric Singer återvänder till sina kamrater i Kiss för den första konserten sedan 2023. Ja, jo, så är det ju. Ni som kan er moderna Kiss-historia, jag behöver inte fördjupa mig i det här alls. Men han är i alla fall med. Det är han som är trummis på de båda konserterna, den elektriska och den akustiska. Och sen tidigare så är det utannonserat en fest som Kiss Army Spain håller på torsdag. Men det visste ni väl redan. Ja, hörni. Johan Kihlberg förresten. En av de mera välkända musikerna i Kiss-kretsar i Sverige. Han kommer ut med en ny singel på fredag den 14 som heter Spaceman's Serenade och är en hyllning till vår fantastiska rymdace. Och sångare är Thomas Wikström och musiken och texten har Johan Kihlberg själv skrivit. Och som sagt, Let Me Know, inte bara Bandjournalen, är långt ifrån bara det. I fredags så hade vi 2 stycken poddar som vi gav ut. Vi började morgonen med att ge ut en specialare om Peter Criss platta. Och sen på kvällen så hade vi en 4 timmars special om Dress to Kill-boxen. Med självklart våra vanliga experter, men vi tog in en extra expert, nämligen Nils Svensson Bräcke. Som ni känner till från helt annat håll. Så att de 4 timmarna rekommenderar jag varmt. Och det här, mina vänner, det var allt för idag. Och vi syns och hörs nästa gång.